Bidrospel igen. Denna gången på valturnén. Vi spelar med Ullamaj. Vi spelar mot Sven och Markus. Vi leder 2-1 i matchen och vi håller på att snart 3-1. Och hittills idag så har vi bland annat kastat boll och så har vi pulkat lite och så har vi varit på gågatan. Och så som Alaksbo har vi ur och gitt i. Nu ska vi på skittävling till Nykabi. Och från bussen så har vi förflyttat oss till Skogsvallen där finlandssvenska mästerskapen i skidåkningsstafett avgörs för herrar. För tillfället det är Fargas IF och hemmaföreningen IF Minken som gör upp om det här. Jag håller tummarna för Minken, men vi får se hur det går. Efter det här så beger vi oss till Vasa.